Hej, hej och välkommen till vår screencast i kursen till DVD 27. Det är jag, Johan, tillsammans med Viktor bredvid mig som ska gå igenom vår fina Strava-app. Hej, hej! Den här appen består av tre huvuddelar. Vi har vår navbar där all autentisering och login och så vidare sköts. Vi har vår filterdel och vi har vår del där det är aktiviteter skrivs ut som visas när man loggas in. Och appens funktion är då att visa olika topplister av ens aktiviteter från Strava som är en app för att registrera ens löpturer egentligen. Ja, Viktor, vill du gå igenom lite hur appen används? Absolut. Så jag tänker att vi kör ett varv i appen som den fungerar. Och som ni kanske har märkt här så är det första vi behöver göra för att börja använda den här appen är att logga in. Så det gör vi med Google. Och nu gick det väldigt fort här och det är eftersom jag redan är inloggad med mitt Google-konto i Chrome här så blev jag inte promptad med något loginfönster, vilket sker annars i vanliga fall. Men nu blev vi alltså inloggade och då dyker det upp lite springdata här nedanför. Och vill jag vara en del av den datan så kan jag välja här att autentisera mig med Strava. Så det gör vi för att synka mina egna runs då. Jag trycker där. Och här kan man välja vilket inloggningsalternativ man vill egentligen. Jag tar Facebook. Och jag ger även vår app då åtkomst ska jag säga till datan som jag har på mitt Strava-konto. Men för att appen ska få ta del av den här datan som jag har så måste man trycka på synk eller synchronize här uppe. Så vi gör det och låter den lägga till mina runs jag har på Strava. Får man lite meddelanden vad som händer här. Det borde vara klart vilken sekund som helst. Så där, då har vi hämtat mina runs från Strava och lagt till dem i vår databas som tillhör den här appen. Och nu kan vi egentligen börja använda huvudfunktionaliteten som Johan var inne på förut. Vi skulle till exempel kunna börja med att kolla på mina snabbaste 1 km segment. Jämfört med andra användare i den här appen då. Och jag skulle också vilja lägga på det här filtret att man måste ha sprungit minst 5 km. Och då ser vi en topplista här, alltså filtrerad utifrån den här raden egentligen. Hur snabb man var på 1 km i den här aktiviteten. Man kan även visa enbart sina egna runs, sin topplista då. Trycker jag där, då får jag upp en lista över mina snabbaste tider på runs som är över 5 km. Vi skulle till exempel kunna trycka över 10 km, då ser vi att de är minst 10 km långa. Och vi kanske får lite annat resultat här. Det är egentligen en genomgång av vad man kan göra på den här appen tror jag. Eller missade jag något, Johan? Nej, jag tror du fick med allting faktiskt. Ja, så om vi går in i vår kod då helt enkelt, skulle jag tro. Ja, det kan vi göra. Och vi har då i det här projektet arbetat med React och Redux i frontend och Node.js i backend tillsammans med Express och MongoDB som databas då. Och under utvecklingen har vi även använt flera verktyg för att underlätta för oss. Bland annat har vi använt Postman för att testa HTTP-requests till backenden och också en del middleware som till exempel Redux Logger för att kunna se enkelt ha överblick över vilket state man befinner sig i och vilket state som man kommer befinna sig i efter en action har dispatchats. Precis, men då ska jag gå igenom lite hur vår fronten där är uppbyggd. Och allt utgår egentligen från vår app, JS, som i sin tur renderar dels navbaren och dels vår container. Vår container är i sin tur uppbyggd av dels filterkomponenten som ni såg där man filtrerade och dels vår show activity-komponent som skriver ut alla våra aktiviteter.
Show Activity tar i sin tur hänsyn till filtreringen och baserat på det så skriver den ut en tabell då med de aktiviteter som ska skrivas ut som görs här i aktivitetskomponenten som skriver ut en enskild aktivitet då. Så där har vi väl egentligen vår front-end-struktur på det hela. Och allt det här har ju då gjorts med React och Redux. Och Viktor, ska vi gå igenom ett litet exempel på hur allting hänger ihop här då? Ja, precis. Som Johan alltså pratade om så har vi olika komponenter. Vi har actions och vi har något som heter, eller som kallas för reducers. Så vad händer egentligen om vi tittar på hemsidan igen, i vår app? Så vad händer när man klickar på en sån här egentligen? Är vad vi ska gå igenom nu. En sån här knapp kallas för en radio button. Och när jag klickar på den, ska vi se om jag går in i rätt komponent här, va? Jajamän. Vad som händer då egentligen är att den här komponenten märker att någonting har ändrats on change på den här radio buttonen. Och då kallar vi på en funktion i komponenten som i sin tur kommer kalla på en annan funktion. Där den skickar in ett value från den här knappen. Den här funktionen ligger alltså i någonting som vi kallar för actions. Filter actions där. Och i den filen så ligger det i det här fallet bara en funktion. Det skulle även kunna vara flera funktioner. Och de här funktionerna har i uppgift att skjuta iväg så kallade actions. Och de triggar sedan kan man säga, eller de behandlas sedan i reducers. Som uppdaterar staten som Johan var inne på förut. Ja. Så att, vad händer egentligen? Om vi trycker på till exempel den här knappen. Visa bara större än 5k. Så går vi tillbaka till koden. Då ser vi att då körs alltså den här funktionen. Hoppar vi in i den actionen som hör ihop. Då kommer vi hoppa in här i eftersom valueet på den här knappen var 5000. Den kommer i sin tur skjuta iväg en update distance action. Och där den kommer behandlas i filter reducer genom att sparas i variablerna här uppe då, eftersom update distance sätter distance till action.payload som var det vi skickade med när vi dispatchade actionen då. Och alla de här variablerna har alltså data kring själva filtret och vi har även en fjärde variabel som vi använder för att veta när vi ska trigga en update på vilka aktiviteter som visas under filtret. Det tror jag var allt med det lilla exemplet. Ja, precis. Om vi då går igenom backenden så har vi vår server JS som allt utgår ifrån. Vi har som sagt använt Express tillsammans med MongoDB som backend, som databas ska jag säga. För att kunna göra våra routes och göra HTTP requests. Precis, och vi har då dels Express, vi har använt Passport för att sköta Google-loginen med deras inbyggda strategi. Och sen har vi också använt en session för att se till att hantera själva inloggningen i klienten och kunna skicka det fram och tillbaka utan att behöva spara någonting, någon inloggningsinformation i klienten då. Och för att kunna enkelt skapa scheman för att hantera datan i databasen så har vi också använt Mongoose då. Och på tal om scheman så har vi två stycken models här. En för aktiviteter där vi sparar lite info om de olika aktiviteterna och en för användare där vi sparar lite info om användare. Är det något mer vi vill prata om här? Ska vi se. Vi kanske ska nämna något om våra routes. Ja, det behöver vi göra. Ska jag prata lite om det kanske? Ja, vi har även, som vi ser här under routes API, så har vi två huvudroutes skulle man kunna säga. Som frontend då kan kalla på när man gör HTTP requests till backend.
Och i activities så ligger allting som har med aktiviteter att göra helt enkelt. Som Johan var inne på förut. Vi har en middleware här som vi använder på många ställen som säkerställer egentligen att så fort man gör en request så är man inloggad då helt enkelt. Och är man inte där så får man inte tillgång till någonting i stort sett. Ja, precis. Man kan göra hur många requests från fronten som helst men man får bara tillgång till datan om man är inloggad med Google då, helt enkelt. Precis, om man alltså har etablerat en sån session som vi pratade om förut. Precis. Här kan man göra alla möjliga saker, till exempel hämta ID:n från aktiviteter, den ligger här tror jag, som inte redan finns i databasen. Man kan, ska vi se, här kan man posta aktiviteter om man vill synka helt enkelt sina runs från Strava till servern. Som sen alltså läggs till i databasen här. Och man kan hämta topplistor. Lite olika filtrerade eller queryade på lite olika sätt skulle man kunna säga. Beroende på om man vill till exempel visa bara my top lists. Alltså de som enbart innehåller mig en klient. Då. Eller om man vill hämta generella topplistor där det är fler som ingår här. Så är det lite andra typer av queries. Mm. Ja, det var väl egentligen det där. Jag tänkte, ska vi visa lite snabbt bara ett exempel på väldigt användbar middleware som vi har använt oss av. Så är det den här Logger, Redux Logger, som måste säga har varit väldigt användbar i utvecklingsarbetet. Som egentligen beskriver vad som, hur staten såg ut, eller vår store kanske vi ska säga. Hur storen såg ut innan vi skickade iväg en action och efter. Så till exempel när vi trycker på show your runs så kommer det upp en hel del olika actions som sköts iväg då. Och vi kan se till exempel innan vi hämtar en topplista hur saker såg ut och även efter. Yes. Något som kan vara värt att nämna är synkroniseringsprocessen och hur den funkar tillsammans med Stravas API. Stravas API fungerar på det sättet att det finns två sätt att hämta aktiviteter. Antingen kan man hämta alla ens aktiviteter i grupp och då får man en sorts light-version av varje aktivitet men inte all som saknar vissa data som vi behöver för att använda. Och man kan också hämta en enskild aktivitet och då en och en då. Och då får man den detaljerade infon som vi använder oss av. Då. Så i den här synkroniseringsprocessen när man synkar sina runs så går vi igenom flera steg för att slippa hämta varje eller alla detaljerade aktiviteter varje gång vi synkar. Och det händer i Synchronized Actions där vi egentligen inleder med att kolla om man är autentiserad med Strava. Strava använder ju sig av tokens för att se till att man hela tiden har godkänt att kunna hämta den datan som är kopplad till den användaren. Så det vi först gör när man har blivit autentiserad är att hämta de här aktiviteterna, de light-aktiviteterna så att säga. Som sen jämförs med databasen och kollar vilka IDs finns redan i databasen, vilka finns inte. Och enbart de som inte redan finns i databasen hämtas de detaljerade versionerna av aktiviteterna då, som sen sparas i databasen. Så det är så vår synk går till. Ja, precis. Något annat som kan vara värt att nämna är att vår databas vi använder oss av ligger inte på någon typ av lokal fil utan vi använder oss av ett cloud som MongoDB förser oss med. MongoDB Atlas kallas det. Och, det ska även vara väldigt lätt att utöka ett gratiskonto till att till exempel få mer lagringsmöjligheter och hastighet och sånt. Och, man kan även följa sin databas utveckling med olika documents och collections här online, vilket har varit ganska användbart i utvecklingsarbetet. Det var det. Tack så mycket för att ni ville kolla på det här och ha det bra. Hej då. Hej då.